Julen är för många av oss en glädjens högtid. Men på många platser runt om i världen så fortsätter kampen för överlevnad. Hjälp oss att göra den här julen extra minnesvärd för de tusentals barn som berörs av Trosgnistans arbete i flyktingläger, på barnhem och i katastrofdrabbade områden. Vi hoppas att vi kan ge de här barnen en riktigt god jul i år, men då behöver vi din hjälp. Tack för din gåva.